Ja, idag så börjar ju Nobelprisvinnarna att avslöjas. Först ut idag är medicinpriset. Och jag har ju några kvalificerade gissningar på vem vinnaren kan bli i år. Eller vilka, det brukar ju vara flera. Men jag vill fråga våra kompisar och kollegor, vad tror ni? Alltså, vi vill ju veta vad du tror. Bra kompis! Vilka namn tror du på? Ja, nej, det är ju svårt att veta när det gäller medicinpriset. Men jag har faktiskt läst lite här, på, lite bara innan här. Och det är en viss människa som har upptäckt en viss bröstcancergen som man tippar kan få Nobelpriset i år. Så det kan vara intressant. Det är många som anser att det är dags för att Nobelpriset går till cancerforskningen. Just det. Ja, det kan man ju hålla med. Ja, så att, vi får se då. Så kommer senare idag. Vi pratar mer om det här i vår sändning, därav detta samtalsämne nu. Vad ser ni annars mest fram emot den här veckan när allting lanseras, Susanne? Oj, herregud. Tack för den. Bra fråga. Nej, jag hade egentligen tänkt att haka på det där med cancer, för att jag vet att jag har erfarenhet av det här med leukemi och blodcancer. Mm. Och där är det stora gisslet är att man inte kan mäta in till sista cancercell i blodet. Därför när man är nere på så små decimaler i mätvärden så har man inga instrument som funkar. Så att, men där tänker jag att vad häftigt det skulle vara om man kunde spruta in ett medel i blodet som bara färgade alla cancerceller med en viss färg. Liksom. Mm. För då kunde man på ett enkelt sätt genom att åka igenom en MR eller scan. Mm. Bara liksom, då vet man, när den sista cancercellen är borta, då gör oftast inte benmärgen fler misstag. Benmärgen har gjort ett misstag och släppt ut en ofärdig cell som har delat sig och så har delat sig och delat sig och delat sig. Det betyder att när cellerna är borta så är det liksom klart. Men det är oftast där det blir återfall och bakslag. Det är därför att man har avslutat behandlingen och så är det någon liten jävel som har gömt sig någonstans. Liksom. Så att, det är någonting för dem att jobba på. Ja, det skulle vara så himla häftigt. Vad långt det tog. Det är ett viktigt ämne att förklara. Ja, men det är klart att det är. Där väntar vi alla med spänning på ett riktigt genombrott verkligen i cancerforskningen.